What up YouTube? Välkomna till en ny video. I dagens video så har ni som vanligt en jävligt rolig video. Och idag kör vi inte något mindre än Scissors Death Run 4.0. Det är en så kallad fun run. Jag har sett att många andra har kört den, men jag har inte sett själva gameplayet, så jag vet inte hur den ser ut. Så det ska bli kul att testa den. Frågan är, ni vet att jag hatar Death Runs, att jag är sämst på Death Runs, men detta är ju en fun run, så att jag hoppas jag klarar den. Men vi rullar väl in i matchen. Steg 1. Okej. Okay. Oj, här kommer... Den ska jag nog ha. Okej, okay, första check. Okej, okay, vi gör så här. För att lyxa till det lite, så tar vi lite bättre inställningar. Så blir det lite mer nice. Jag höjer lite till. Nej. Okej, nu kör vi. High inställning. Okej, så fort jag går ut här så kommer alltså zonen. Bollen, glömde jag. Ser ni, jag har redan problem första steget. Nej. Kom igen, det här är en fun run. Det är för fan en fun run. Jag kan väl inte ha problem med detta. Åh, jag hatar såna långa hopp. Helvete. Kom igen nu, Emme. Kom igen, Emil. Kom igen, Kebbe. Det här ska inte vara några problem. Jag ska klara det hoppet. Jag får panik, alltså jag klarar inte ens funrunnet. Kom igen, Emme. Nej, alltså det här är under all kritik. Helvete. Nu börjar redan ragea på ett funrun. Alltså det... Vad är det frågan om? Hur fan ska man klara det hoppet? Jag vet inte från vilken sida man ska ta det från. Okej, nu har jag kollat en video. Jag vet vad jag gör för fel. Jag ska inte stanna, jag ska bara springa och hoppa hela tiden, eller hur? Det är liksom en B-hopp typ. Nej, jag kom så långt. Ja. Nej! Helvete. Helvete med. Fan! Jag får panik. Så jävla nära, så snälla Emil, kan jag inte klara detta steg? Snälla! Men kom igen. Nej, alltså hur fan kan de döpa detta till en fun run? Det är ju fan Scissors Extreme Hard Challenge 3.5. Det är helt
Helt omöjligt. Nej. Vill ni veta vad det roliga är? Det roliga med detta. Nu har jag gett den här så många försök. Men det roliga är att jag sitter och kollar på Saitros video bredvid. Han har verkat också ha problem med det. Att jag är nog inte den enda som har problem med det. Men snälla nu Emil. Alltså. Nej. Jag är så trött på detta nu. Snälla. Snälla alltså. Nej alltså. Jag får panik. Snälla nu. Fuck sake. Förlåt Caesar, men jag tycker inte din banran är rolig någonstans. Alltså. Emil, jag måste springa lite innan jag slänger den goddammit bollen. Okej? Okay? Så. Och sen nu måste jag springa lite. Ah, men det är så jävla bra, Emil. Så, du är så duktig. Klappar hask axeln. Vad för fan? Men varför funkar det inte för? Men alltså, hur fan ska man klara det hoppet? Aj! Fan! Okej. Okay. Jag ger upp snart. Fan. Jag fattar inte hur jag ska klara den alltså på riktigt. Nej. Kom igen för fuck's sake. Nej, nu vet jag vad som ska rädda mig. Tillbaka till mina inställningar. Tror ni detta fixade? Det är frågan. Alltså jag har varit här inne i en timme nu. Jag har varit här inne i en timme på samma steg. Hoppat här, typ 3000 gånger. Hoppat här, 3000 gånger. Hoppat här, 3000 gånger. 4000 nu. Alltså. Nej, det går inte. Fan. Alltså det går ju inte. Är det som så? Är det som så att man ska lägga den längre bak? Här. Ja, alltså. Nej. Nej! Oh my god. Jag har försökt mer än 1000 gånger. Så nu vet jag hur man gör. Ja! Ja!
my god. Oh. Alltså jag på riktigt nu. Klockan är 3 på natten. Jag började spela in detta för en timme sedan. Holy shit. Okej, steg 2. Jävlar vad tid det tog. Coolt. Jag antar man ska sprinta framåt. Alltså det här steget kan inte vara värre. Det kan inte bli värre än det vi precis har gjort. Är detta steget värre än förra? Är detta värre så då är det en rage quit. Fy fan vad länge det tog. Förra levelen alltså. Oh my god, det här är ganska svårt. Det här kanske blir svårare. Alltså jag må ju säga jävligt cool map. Ja! Let's go baby. Steg 3. Är man här då? Okej, jag antar man ska smyga igenom de här. Eller? Jävlar vad rädd jag blev. Nähä. Kan man hoppa på dem eller? Nähä. What? Oj vad fes. Okej. Eller va? Jag fattar inte. Är det som studsbollar detta? What? Men va? Jag fattar inte. Ibland dör man, ibland dör man inte. What? What? Okej, tack. Tack. Jag klagar inte på att jag fick den där boosten. Okej, upp för denna väggen antar jag. Det här kommer med bli svårt. Jag sa då. Nej. Hej då! Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Där kommer det oftast upp streamrelaterade grejer, som till exempel när jag går live och lite rent allmänt om streamingen. Men det kommer även upp en del gymbilder och gymvideos och allmänt om träning. Länkar till dem hittar ni i beskrivningen. Nej. Oj, vad fett nära. Kan de här ta slut, impulserna? Jag hoppas jag inte. Helvete med då, kom igen. Nej. Jag var så jävla nära. Fy fan alltså, jag är på gränsen till att explodera. Fan, jag kommer inte klara den här streamen. Eller YouTube. I will not be able to do this. Mina bollar är snart slut. Jag har inte tålamodet heller. Nej, kom igen nu.
Nej. Ja, det var en till typ. Nej, det var en till typ igen. Sista chansen nu, Emil. Kom igen, jag har varit så nära nu i slutet. Okej, ta det lugnt nu. Första, bra. Andra. Delhåll. Fan, 9 kvar. Den här måste jag klara. Det här är sista chansen. Okej, nu. Sista chansen. Okej, nu kanske. Fan. Ja, det är kört. Det är kört. Det är kört. Helvete med. Aja. YouTube, vet ni vad? Jag har varit här inne nu över en timme och tyvärr så kommer jag inte längre. Men jag tycker att jag förtjänar en fet tumme upp för denna. För mitt försök i alla fall. Och jag hoppas ni gillar den. Och så hörs vi i nästa video. Ha det nu så jäkla bra. Vi ses. Peace out.